Vad heter den då? 1926 eller 29. Figuren visar en likbent triangel. Likbent betyder att den här och den där är lika. Lika långa. Två av triangelns sidor är delade i fyra lika stora delar. Hur stor del av triangelns area är färgad? Motivera ditt svar, står här. Okej. Okay. Jag skulle ta först hela. Hela triangel, så är jag orient till här, hela triangel då. Om sidan här är, om det här är x, så är jag x där också, x där och x där. Det är exakt samma där uppe också. Så är jag 4x multiplicerar med 4x dividerar med 2. För hela då. Så är jag 16, det är 8x upp till 2. Det här är hela triangeln. Okej, okay. Orient till kanske tre triangel då. Tre stycken. Så har jag 3x multiplicerar med 3x. Det är där med 2. Alltså bara den här. Den här. Och den där. Okej. Okay. Så blir det 9, 4,5, x upphöjt till 2. Arean att det är två stycken bara. Så är jag 2x multiplicerar med 2x dividerar med 2. Så är jag 2x upphöjt till 2. Vad ska jag göra nu då? Om jag ska ha area, tre stycken, så drar jag med arean, två stycken. Så får jag area till den här färgade då. Blå, så jag arean att det är blå. Så är det 4,5, x upphöjt till 2, så drar jag med 2. X upphöjt till 2. Så är det 2,5 x upphöjt till 2. Areaenheter. Jag skulle ha skrivit areaenheter på alla. Så. Nu ska vi titta nu då. Vad är den? Hur stor del? Så har vi A. Blå. Dividerat med A. Hela. Så A blå är 2,5 x upphöjt till 2 och hela är 8 x upphöjt till 2. Den är 1, så är jag 5. Om jag förlänger den här med 2, 5 16 delar är det. Om jag ska dividera den, 5 dividerar med 16, så är vi lika med 0. 3125 eller 31,25%.